Hej och välkomna till en ny video. Idag tänkte jag filma när jag försöker bestämma att jag ska köpa en welsh ponny. Jag har råd. Och jag vill verkligen ha en till. Jag har bara en Isabel Ferrer för jag älskar ponnys när jag börjar samla på dem. Jag har 5 stycken nu i stallet. Ja, jag har bara 5 stycken också. Och jag rider på en nu så att jag älskar verkligen ponnys för de är söta. Och de passar verkligen i bra outfits. Plus att Starsövergubben, den är alltså en tjejre. Starsövergubben måste ta ett hopp upp och ponnys är liksom så här exakt höjd liksom. Så att det passar bra. Så jag ska försöka hitta typ ett namn och sådär. För jag tror jag vill ha den vita. Vi får se om jag köper den eller inte. Men nej, jag tänkte göra en video bara idag. Om jag bestämmer mig namn så kommer den video sen. Där jag ska köpa den. Om jag ska köpa den. Då säger jag det i en video. I den här videon. För jag ska köpa den eller inte. Det blir väldigt komplicerat där. Men ja. Så vi är väl på väg till eremiten. Jag kommer ihåg när jag kunde köpa welsh ponnys. Jag köpte typ en direkt. Jag fick stark hos dem, men ja. Upp. Nu såg ju min första video där de här nya welsh ponnys kommer ut. Vilken level var det? Jag vet inte. Jag vet. Jag ställer av min häst här. What? Det har blivit failat. Ser ni schabraket? Där, alltså what? Den där vill jag nog ha. Ser nog söt med. Alltså förlåt om ni har någonting. Det är min ökenråtta. Ja. Jag tror jag vill ha den här vita helt enkelt. Så jag tänker försöka köpa den. Men mitt stall är fullt. Men i så fall kommer jag visa det i nästa video. Någonting med typ Dream, tror jag. Snow Dream. Snow Magic. Vänta, har jag en häst som heter Snow Magic? Men jag har ingen kille. Det är det som är problemet. Jag har ingen kille. Kanske ska bli en kille, eller vad? Alltså jag kommer tillbaka till nästa video så ser vi vad det blir för namn då. Så ses då. Hej då!